När jag gick i skolan, då hade jag ingen aning om vad jag ville bli. Men jag tänkte att det inte spelade någon roll eftersom att jag hade alla möjligheter i världen. Här ser de att den enda möjligheten för dem är att gå i skolan för att få en framtid. Det är ett driv i de här människorna som jag aldrig har sett förut. Imagine there's no heaven. It's easy if you try. But what does school mean to you? It makes me to prepare my future life. The school has a biggest importance for me. Above us on the sky. Imagine all. Jakazu zakiwanje mbona ndihondiga. Keshaka kuheza mashure karondera kazi nitunga harondera ubuzima umurezi birashika akapfa nkashansigandarirabo. It isn't hard to do. What is your biggest dream? I will be a president. Nikiwa raisi nitafanyia watu ambao wanataka niwafanyie vema hata wanione vizuri. Je, kazi no kora y'ubuganga shaka konza kwifuza kuzo umwigisha nzoze ndigisha abandi bana. Ndifuza kuzo wa kapiteni nzo kwifuza konzo wa mupilote nzoze ndatwara indege kuba umumenyesha makuru. Ndifuza kuzo wa umuganga. Nifuza ko ndo umwigisha ndo kwigisha abandi bana. Nifuza ko umupolisi abana ko ndo gende abana bo muri parani. Nifuza ko nabo umushoferi. Nifuza ko ndo bo umucamanza. Makati. Den här resan har verkligen förändrat mig. Och något jag alltid kommer bära med mig är hur viktigt det är för barn att gå i skolan. Så jag hoppas verkligen att alla barn runt omkring världen, vilken situation man än är i, får gå i skolan. Jag heter Molly Nutley. Och när jag blir stor vill jag bli skådespelare.